Och fick ett mejl tillbaka från Johan Lindblad på Kakao som sa att nja, jazzsoppa är väl lite smalt för oss. Men ni verkar kul. Så om ni vill så kan ni komma på ett möte och spåna lite. Sagt gjort, och vi gick dit. Tills att Hamburgsgatan vilket var en sorg i Malmö. Och under det mötet så kontrade Johan med en annan blogg som ni kanske känner till. Stuff White People Like är en lite raljerande, vass och spetsig bok om vad vita amerikaner gillar. Tänk idén medelålders amerikansk kvinna som vill gå på yoga. Hon har också en liten hund. Kan du inte ta med hunden på vanlig yogapass? Ja, vi skapar ett yogapass för kvinnor med små hundar. Som skriver de om i den bloggen. Och det blev sen en väldigt framgångsrik bok. Som heter Stuff White People Like då. Så det var liksom där vi började spåna och fick liksom i uppdraget tänka fritt. Hur skulle man kunna göra en svensk motsvarighet av det här? Vad gillar svenskar? Ja, lite vitt och brett, och vi tyckte att det var lite tråkigt och alldeles för stort. Så vi spånade vidare och utgick från oss själva och vår miljö som var mellan, helt enkelt. Och vår egen bakgrund. Och landade någonstans i att skriva en vass och lite spetsig bok om 25-35-åringar med alldeles mycket universitetspoäng och mycket statussymboler. Under det här arbetet där vi liksom samlade på oss referenser från dagstidningar, livsstilsmagasin, våra kompisars Facebook-uppdateringar, fotoalbum från 00-talet, fester och så vidare, så började den här idén om den hippa svenska utkristallisera sig. Och efterhand så kokade vi ner det här i 6 olika hipptyper. Vi har poptanten som har knälånga kjolar och fotriktiga skor och en lagom rund frisyr. Hon bakar, syltar och lyssnar på pop helt enkelt. På söndagmorgonen så går hon omkring och nynnar på Bellens Bastion bakar skor.